Vem är du? Du, Edward. Jag är så heldig. Ja, jag vet. Tack. Välkommen, Gustav. Gustav flyttar ner till oss. Är det hans familj nu? Det har vi det hela tiden med. Han hatar mig. Ja, selvfølgelig hedder han dig. Du er hans far. Du må bare finde dig i. Det är Amanda. Det är min stivmor. Vilken är din älsklingsfärg? Jag har inte riktigt så mycket kompisar. Det är jag. Kia, Anne. Tillöga. Vem var den första du hade sex med? Spör du alla om det? Vad är du mest rädd för? Att det helt försvinner. Jag fannar två gånger. Det är inte någon av oss som ska säga något till Peter. Svart mig. Jag är nöjd till att inberätta det här. Han gör det inte för henne. Det är en familj, Gustav. Och i en familj så måste man kunna lita på varandra. Och kan vi inte det så kan vi inte ha dig boende här. Du ska lämna mig. Pappa! Pappa! Någon gång är det där sker och det där inte måste ske.